Jag har aldrig varit någon entusiast. Vad det är det låter som handlar om bilar, det vet jag så fast. Men så fick jag höra en dag på radio. Det var en spelare en komposition som handlade om en gammal Amazon med lister och grå. Ratt i bakelin, California vin, äkta galon. Jag skruvade upp volymen på max. Det var något som hände, vad som jag kände att nu var det dags. Så jag ringde till Helge, så säljer bilar och sa: ja, jag bestämt mig, det vet jag precis vad det är jag vill ha. En gammal Amazon med lister och grå. Ratt i bakelin, California vin, äkta galon. Det går en invitation. En gammal Amazon, en gammal Amazon. Jag cyklade ner till Helges affär. Säkert finns det någon Amazoner där. Först såg det ut som alla var slut. Men så kan jag utanför bakom en knut. En gammal Amazon, med lister och grå. Ratt i bakelin, California vin, äkta galon. En invitation. En gammal Amazon, en gammal Amazon. En gammal Amazon, Amazon med lister och grå. Ratt i bakelin, California vin, äkta galon. En invitation. En gammal Amazon, en gammal Amazon.